hitta två bokstäver från varje video. Du får vara prison officer, han får vara pilot. Va? Han lämnar. Kommer. Gick du till honom på andra sidan det. Världen eller vilka var du ska komma till? Jag kommer och så hoppar du ut i fallskärmen. Jag kommer och döda dig snart. Eller vi ska ju göra ett uttag, Noah. Vi ska ju ta månaderna. Vi ska göra ett väldigt stort uttag. Som satan. Nej men, ho, ho. Idag ska vi spela Fortnite, för jag kände för det. Det blev inte som vi tänkte förra gången. Men det går nog bra ändå. Ja, vi satsar på att vinna liksom, så blir det bra. Gör vi det? Ja. Okej. Okay. Ja, idag är den 9 december, så jag hoppas att ni... Vad är det för veckodag då, Noah? Ja, det blir väl en fredag typ. Ja, eller lördag möjligen. Det blir helg i så fall. Hoppas ni har det gött. Onsdag, torsdag, fredag, söndag blir det. Jajamän. Då är det andra advent idag med andra ord. Det är helt rätt. Vad är det man säger då nu? Ja, då säger man tänd ett ljus typ. Och låt det brinna. Okay. Låt alla hoppet försvinna. Inte typ så jul och stå på... Jaha, du menar den där? När första ljuset brinner står julen så på gläntan. När andra ljuset brinner vid julklappar sur, är det den? Ja, det är mycket mer. Mamma bakar kakor och har ett fastligt styr eller någonting. Ja, det är något sånt där i alla fall. Ja, det är någonting sånt. Ja. Det kan vara tredje advent med, men det är... Oh, varför tog du den för mig? Det är en bra fråga. Vilken syftar du på? Det var en kille som tog ett vapen av mig. Jaha, det gillar du inte. Nej, det gillar jag inte. Ajajaj. Ja, det var så jag trodde. Jag har hög ping idag. Du har hög ping idag? Nej, den var inte så jättehög. Jag tycker vi går dit. Dit? Okej, min FPS är lite sämre dock. Det kan vi göra. Jag tycker det här passar bra ihop. John Wick och den här Nightcloak eller vad den heter. Mm. Det tyckte inte Dominic. Jag fick byta. Aj då. Utan han tvingade. Jäklar vad det brakar om dig när du fäller ut ditt sån där. Ja, du skulle vara vet alltså. Det känns dock som att vi är lite ensamma. Mm. I'm so lonely. Ja, det är faktiskt ganska bra. Men ja. Needs har bara... Nej, verkligen inte. Behöver du någon som kan vara här och skjuta ner dig? Nej, det behöver jag inte. Jag bara skojar lite. Det är bra. Åh ja, hunting rifle. Nu är jag glad. Det är bra då. Du ska vara glad. Nu kommer vi vinna, Rasmus. För jag har hunting rifle. Vi kommer inte vinna, för jag är sämst på den igen. Nej, så får man inte säga. Nej, okej. Vi kommer vinna, jag är bäst. Det ser ut som en SMG. Ja, ge mig SMG. Oj. Nej, jag vill ha den. Så. Jag vill ha en pump. Har du lootat hela det huset redan? Jag tror det. Okej, det kan inte helt omöjligt. Jag har också lootat ett hus, så jag ska inte säga någonting. Nej, det ska du inte. Åh, jag har en pump. Vill du ha en legendary AR? Va? Legendary AR? Det går ju alltid för sig liksom. Jag tror du är bättre på att hantera lite finare vapen. Så du menar att du är bättre på att hantera lite mindre fina vapen? Nej, men det är lika bra att du har dem på vapnen, eller vad säger du? Eller du kanske... Nej, jag har ingen aning. Ta den om du vill. Då gör jag det. Hur är det med shields på dig? Va? Hur är det med shields?
Men jag har inga. Jag ska bara kolla om du verkligen lootat hela det huset. Vad har du det? Nej, det har du inte. Det har jag inte gjort, nej. Glöm inte att förstöra alla trästrukturer du ser. Okej. Okay. Jag släpper lite grejer här. Gör du så. Varsågod. Har du lite grann? Okej, du har missat en kista här. Det har jag säkert gjort. På taket. Oj, oj, en ännu bättre pump. Oj, oj, oj. Jag har hittat alla sorters pump. Typ. Jag har inte hittat en legendary, men nästan. Går du kylsen som jag lade? Ja. Ja. Det ser du väl? Ja, det ser jag. Smack. Smack. Nu vill jag inte ha med kit. Går vi innanför seken? Härligt. Vad har vi här? Här är en pump. Lila. Ja, det är bra. Ta den. Vi har en. Det är en shotgun, va? Ja. Det är en shotgun, va? Det är lite lustigt för det står liksom på den att det är det, men ja. Jag är bara på det här. Bing bong. Okej, nu har jag också en skar. Retail är väldigt bra, så tycker jag. Ja. Frågan är, ska man ha minis eller bigpot? Det beror på hur många du har av varje. Tre minis eller en bigpot? Tre minis. De ger 75 HP. Det är bara värt om du har typ tre bigpot och tre minis. Vill du ha en scar? Jag har en legendary AR, så att jag är ganska glad. Men jag vet inte. Åh, herregud, är det du som... Oj, oj, oj. Är inte du som skjuter, eller? Nej. Gjorde jag. Okay. Wow, jag bara kände koncentrationen bara. Wow. Din koncentration så bara höjdes till max. Wow, varför har du inte tagit den här? Vad är det för någonting? Den är ju ganska bra om du inte har en SMG. Vad hade du för någonting? Vad var det? Den. Men jag hade en sån här. Härlig god grej. En lila... Vad var den? Ja, ja, men den där är nästan bättre för den skjuter snabbare och så. Den har mer ammo. I magget liksom. Nu var det en bit till zonen då. Ja. Vi måste få oss ganska pronto. Kom hit.
Nu vill jag att du tar en sån här stensatan här. En sån. Okej. Okay. Vad är de bara för? De gör att du hoppar längre. Jag ska bara ner och ta med kistan. Oj, nu flög jag upp här, ja. Ja. Du vill hoppa och mot zonen. Här minus, minus, minus. Var är du? Här, kom. Ta en ny sten, satan. Jag kan inte för tillfället. Nej, håll in högerklick. Ah. Och sen hoppar du på en sån där lila sak mot zonen. Har ingen, ja, där har jag. Okej, jag ser ett par här. Som fanns. Kan vara så. Och vi hinner inte med till game. Så det var allt för detta avsnittet. Ja, det var det. Ja, det får vara så. Hej. Det får det. Hej då.